Ja, Johan, det är och ställer ut här ikväll och jag tänkte berätta några ord om det här. Kanske inte några av er som har sett min film som går här på Fyrisbiografen. Men som för de som inte har sett den så kan jag berätta att jag var fotograf i många år. Jag försörjde mig som fotograf. Till exempel på KU-ockupationen 1968 så var Annette Kullenberg och jag till ingen ses utsända på Kårhuset och jag jobbade åt många av de tidningar som fanns då. Och jag har tagit väldigt mycket fotografier i mitt liv. Och då har jag undrat mycket hur man ska kunna använda fotografier. Och Stefan Larsson här som är delägare i det här etablissemanget besöker mig på min ateljé ibland och hämtar upp lite teckningar och småsaker och även fotografier. Jag har inte riktigt vetat hur man ska använda foto förrän nu här idag. Nej, det är säkert. Alltså foton har, här är till exempel ett foto. Det är från en scenografi jag har gjort en gång till en film. Först är det ett toalettbord och får ju mig att tänka på min olyckliga mamma. Och det toalettbordet är väldigt belamrat med, jag vet inte vad, kvinnor har toalettbord. Jag har lagt dit en massa saker som jag inbillar mig att kvinnor kanske har på toalettbord, skor och sånt. Och, men om ni lägger märke till en sak så är bilden lite otillgänglig, den stöter från sig åskådaren. Den kräver ett enormt ljus och man riktar en väldigt stark lampa mot en sån här bild, en så kallad Cibachrom-kopia, så lever den upp lite. Och om man visar den i ett föredrag med diaprojektor så lever den också upp lite och får lite inre ljus. Men jag har ändå upplevt att fotografierna jag har inte kunnat använda dem till något egentligen, utom att hålla föreläsningar. Vilket jag har gjort här i Uppsala på slottet. För några av er kanske någon gång har varit på någon av dem. Men nu har vi upptäckt något nytt, nämligen att man kan skannra in, det är dian då, färgdian som jag har. Jag har säkert 200 000 färgdian, det är väldigt många. Jag dyker ibland ner i dem, de är osorterade, omonterade, ligger i resväskor i långa ormar som hela tiden beger sig iväg ner mot golvet och dammråttorna när man rotar i dem. Jag har en hel mängd ljusbord, men de har blivit så belamrade av bilder som man ser inget ljus längre på. Det ligger bilder i 10-dubbla lager. Men nu har jag upptäckt någonting. Nu har en firma här i Uppsala vars namn är så egendomligt så jag har aldrig kunnat säga det. Men det kan ni få veta om ni frågar någon annan. Skannrat in 20 av mina kanske 200 000 bilder som jag har plockat ihop ganska hastigt i den översta lagret av bilder. Och printat ut dem på duk. Och då har plötsligt bilderna fått och så har de lättat färgerna lite och plötsligt har de fått en helt ny tillgänglighet. Plus att jag har fått möjligheten att lägga till någonting på bilderna. För jag har tyckt att fotografier som sådana, ja de är nog väldigt bra. Om man har hållit föredrag kan man ju prata om dem. Då lägger man ju till någonting i den orala dimensionen. Men det är något som fattas med fotografier. De räcker inte bara som de är. Så att nu har jag målat på dessa fotografier. Stora och små. På de här dukarna som har printats ut, vilket har gjorts just här i Uppsala. Med en kvalitet som har överträffat mina förväntningar faktiskt och gjort mig väldigt glad. Och detta har varit ett experiment jag har hållit på med nu de sista veckorna som har varit oerhört roligt. Flera av tavlorna här gjorda igår. Faktiskt. Så jag hade dem med mig i en rulle och så spände Stefan upp dem här för ett par timmar sedan. Och jag tyckte det var oerhört intressant alltså att liksom dyka in i bilderna och ge mig på dem med penslar så här. Och det måste gå fort för den här duken är inte som en vanlig målarduk. En vanlig målarduk är preparerad lite blank och gör man något misslyckat så kan man torka bort det och börja om från början. Men det går. Här gäller det att sätta dit de här sakerna med lite halvtorr färg eftersom duken suger väldigt mycket. Den tål inte allt för blöt färg och inte för tjocka lager heller. Sätta dit något så här. Och blir det misslyckat så är det bara slänga alltihopa, det går inte att göra om det. Men å andra sidan får det ju en viss kalligrafisk kvalitet om det lyckas så ser man ju att det är fort gjort. Vilket jag tycker är, jag tycker ju att konst som är snabbt gjord har en helt annan kvalitet än konst som någon har hållit på och pillat med i timtal. Det måste jag säga. Jag är väldigt lycklig att jag har fått göra detta experiment. Så att för mig har det här varit en vad ska man säga,
ett lyckligt handlande i ett slags rus så har jag kastat mig över de här dukarna. Och ateljén är nu full av omfullvälta färgburkar och ser ut som ett enda kaos och hopnycklade, i vredesmål hopnycklade, misslyckade sådana här tavlor och så. Men en hel del har ju blivit kvar och räddats ur detta kaos och finns nu här, och jag är väldigt glad att så många kommer att titta på det också. Och jag kommer gärna att gå runt och berätta lite och visa vad det handlar om. Några av tavlorna, till exempel en stor som finns där borta av en badande person som står i vatten. Och bredvid där hänger några små tavlor av nakna kroppar. Det där tycker jag är avdelningen för salongskonst, det som påminner lite om 1880-talets Paris-salonger, den genren från Anderssons tid och så. Det är Carlo Derkert, den store föredragshållaren och konsthistorien, som badar där på västkusten i klädet litet ländskynke. Och jag har i många år haft den där bilden liggande på ljusbordet och tänkt, den här bilden är så fin. Jag tyckte så mycket om Carlo, han var så intressant människa som inspirerade mig så mycket. Vad kan man använda den här bilden till? Jag har inte vetat om man skulle ha den till, men plötsligt nu så har vi den här. Och jag har satt dit någon slags fågelliv och lite abstraktioner. Den heter Carlo Derkers abstraktioner. Det är någon som sticker upp i vattnet där. Och han var expert på att förklara abstraktioner för en konstpublik. Så det är liksom salongskonstavdelningen. Sen finns det en annan salongskonst på sitt sätt in i ett rum där. Det är nämligen en helt riktig salong på min farfars slott i Skåne när jag var yngre. Och i den salongen har jag en gång gift mig och stått i frack med en brud som hade en antik brudklänning. Och samma dag, där inne hänger två stora och ett antal små tavlor från samma rum. Samma dag, för ungefär två veckor sedan, så jag hade målat den ena av de större tavlorna där inne. Så ringde den kvinnan till mig, bara 5 minuter efter att jag hade gjort målningen. Det var ju ganska egendomligt. Och jag hade inte pratat med henne på 15 eller 20 år. Nu berodde det på att jag hade varit i tv kvällen innan. Så jag menar, det fanns någon slags förklaring. Men jag menar, det fanns ingen sammanhang med att jag hade varit på tv kvällen innan och att jag målade den här tavlan. Men för mig är det ett laddat rum. Många av de här rummen är också laddade för mig. Och många av dem är scenografi. Det vill säga, jag har först gjort rummet och sen tagit ett foto av det. Och sen fått det fotot utprintat och sen målat på det. Så att det har gått genom många steg. Medan en hel del rum, som till exempel Gert Fylkings födelsedagsbord som hänger på en liten tavla där, är riktiga rum som jag har fotograferat vid tillfällen då jag varit hemma hos folk. Eller DNs konstkritiker Ingela Linds förtjusande läsrum eller så, som finns i ett rum där inne. Det är ju riktiga rum. Så det är en blandning av rum som på sitt sätt är fiktiva, som jag har byggt upp helt och hållet, tapetserat, möblerat och sen fotograferat. Och riktiga rum som har betytt någonting för mig. Så att en stor del av utställningen är alltså tomma rum som jag har fotograferat och sen försett med mystiska skuggvarelser. Ja, jag ska med nöje förklara lite mer detaljer för de som är intresserade. Vi går runt här lite. Tack! Duken, den här duken är ju inte preparerad på det sätt som en vanlig målarduk som är lite blank, utan den är suger lätt. Så att den är, man upptäckte att man fick måla med en torra färger och ganska snabbt. Så att det får en viss spontan kvalitet tillägg, men ändå går de in i bilden på ett förvånansvärt sätt. Och om man ser till exempel på de här ringarna jag har uppe i vattnet, så ser det ju ut som en sorts vatten som plaskar, speciellt på lite avstånd liksom. Ja, så att det är förvånansvärt, för man kan inte grina på nu har jag upptäckt en metod att nämligen man kan skandra in de här, det är färgdian dessa fotografier, och sen printa ut dem, få dem utprintade på målarduk, och sen kan man göra tillägg, och då kan man liksom dyka in i bilden, befolka ett tomt rum. Och jag har tyckt det är oerhört